special and she reckless. MB, you're my bestest friend. Yeah, she my bestie. My love for you is endless. Nobody else can end it. And when I get the money back, then baby girl, you can spend it. And everything is alright. I like how you doing alright, alright. Like how you think alright. Always on top, oh yeah, oh yeah. Like how you do it alright. Everything good alright, alright. Like how you think alright. Nu kan vi starta vloggen. Hej Moe! Vi är i New York baby. Alltså det är så tag. Vi har haft världens bästa flygresa. Jag är jättesvettig dock. Det gick så fort. Alltså det gick verkligen så. Ja, jag vet. Och det gick så smidigt att ta sig igenom säkerhetskontrollen. Vi stod där och var så nervösa. Och bara, det är framför, gud. Jag stod med mobilen för jag tänkte jag skulle visa mitt ESTA. Och han bara, no phone. Så jag bara, but ESTA typ. Ni vet ju som personal som jobbar i säkerhetskontrollen. De är ju så, alltså det är som att de inte får jobbet om de inte är. Alltså, de har liksom en, vad heter det? Ja, exakt, det är det sjukaste. Men den här killen, jag försökte ändå skärma honom länge. Till slut när vi skulle gå, då bara, jag bara, have a good one. Men nej, det jag skulle säga med ESTA var så sjukt. Jag trodde typ att jag skulle bli nekad. För man fick upp så här, när man ska ansöka om ESTA så måste man fylla i om man har varit i typ så här Jemen, Kuba. Alltså det var massa olika länder som var så här, har du varit i något av de här länderna efter 2011? Och jag var ju med familjen i Kuba 2014. Och först så var jag så här, men gud nej, kommer jag inte bli god? Och då frågade ChatGPT och då stod det att man kan bli nekad ESTA om man har varit i någon av de länderna. Jag bara, nej du skämtar. Så först var jag så här, ska man typ säga att man inte, för det var ju så länge sedan. Men sen bara, nej man kan ju inte ljuga för sådana, alltså det känns ju värre. Att om man ljuger och så blir man påkommen och så får man aldrig komma in i USA, det känns jävligt segt. Men 20 minuter senare efter att jag hade skickat in mitt ESTA så blev jag godkänd. Så att jag antar att ja, de bara vill veta. Men sjukt, för det kom upp så en varning då bara, är du säker på att du vill fylla i att du har varit i Kuba, terrorist, bla bla bla. Alltså sån, det stod någon lag om det. Ja, helt sjukt. Men we made it to the US and A baby, Amerikat. Here we go. Vi är på Wall Street baby. Alltså min favoritfilm är ju Wolf of Wall Street. Jag älskar ju alltså Leo och Margot Robbie i den filmen. Hon måste gå till den där tjuren. Tydligen så finns det en tjur här på Wall Street som man ska ta på bollarna, då får man tur. Ekonomisk trygghet får man. Ekonomisk trygghet får man. Alltså kolla mycket folk och där har vi bollarna. Vi är framme på vårt hotellrum. Och alltså förlåt, man får typ svindel av det här. Kolla hur sjukt. Nej, det går inte att se. Men gud, kan man öppna de här? Nej, Moa. Nej, men just det. Det känns ju helt sinnessjukt. Gud vad läskigt. What the fuck? Vårt lilla badrum. Yeah baby. Gud, jag är så taggad på en dusch. Men gud vad sjukt att det liksom är hela vägen ner. Se. Vilken kväll hörni. Alltså vi har haft världens mysigaste kväll. Vi köpte min favoritrestaurang Chipotle. Alltså så mysigt. Och så gick vi och satt oss i en park och kollade på solnedgången, promenerade lite, gick typ shoppade lite, köpte typ Moa köpte ett par promenadskor och sen gick vi in på Target och jag shoppade loss massa snacks. Tänker att jag får visa det imorgon. Men nu är klockan 21. Vi ska ligga och pilla lite på telefonen. Alltså världens mysigaste. Nu mår man hörni. Vi ses imorgon, då är det dags för fotografering. God morgon gänget. Vi har varit på morgonpromenad. Köpte med, alltså den sjukaste. Moa köpte en matcha. Och jag brukar ju typ inte gilla matcha. Men jag smakade på hennes och det var typ det godaste jag druckit. Så att imorgon kommer jag behöva köpa en likadan. För den var helt otrolig. Det var någon spirulina matcha typ. Alltså så god, det smakade vanilj. Alltså det var så gott. Och nu har vi plockat med oss lite frukost och tänkte sitta på rummet. Man bara vilken mysig. Men det här går bra, för vi tänkte att vi skulle fixa oss lite samtidigt. Och kolla, förlåt men jättetrevlig frukost. Bagels man kunde rosta, så en liksom varm bagel. Lite cream cheese, lite croissant, då är jag ju alltid nöjd. Och lite yoghurt. Toppen frulle. Sängen är ju också alltså lite liten, så att vi tänkte först att vi inte skulle sova så bra. Men vi har sovit som två prinsessor. Alltså jag har vaknat flera gånger i natt
Eller flera gånger. Men jag vaknade och hade dreglat för att jag sovit så gott. Ja, men det och jobbar också eftersom många sover in mot väggen. Så måste hon liksom hasa sig ner för att liksom ta sig ut och gå på toa och sånt där. Men det har funkat jättebra. Det är bara den här lilla jacken, airconditioningen, som låter skitmycket. Så att vi vaknade mitt i natten av att Moa lyser med telefonen och bara, det är något i den. Så du trodde typ att det var någon plastpåse som fladdrade eller, alltså det var väldigt konstigt ljud. Men det är så ovärd att den är tyst nu. Jag vet, det är ju det, man bara, när man ska visa, det är alltid så när man ska visa någonting så bara, nej nu vill den inte. Men det är liksom varannan, nu börjar den köra igång. Ja. Jag tror inte att det har framgått, jag har inte varit så tydlig. Men jag och Moa är alltså här tillsammans med Fitberry för att vi ska fota en kollektion med dem. Så jäkla kul, eller vi frontar liksom deras nya kollektion som heter New York Edit. Så nice. Så det här är, och jag bara, det här är Malin, det här är Moa, här är Frida. Hej. Och här är Malin. Och vi är ett så roligt gäng. Tjejerna är från Norge. Ja, så att represent, ni vet ju att jag är en kvarts norsk. Så att nu får jag äntligen, man bara, jag pratar ju ingen norska, men ja. Men nu ska vi till Soho och fota första looken. Och jag är så taggad. Alltså nu blev vi precis, gick fram en äldre man till oss som var så gullig. Förlåt, men amerikanare, eller det kanske är New Yorkare framförallt, som är så trevliga. Också att vi var på Target igår och shoppade. Då frågade jag efter en adapter. Och killen i kassan bara, I got you girl. För att jag började så här staka, du vet att man inte pratar engelska på så länge. Så jag började staka lite mod och jag bara, hey, the adapter you know for European too. Han bara, girl I got you, come with me. Det är så jävla sköna. De är så otroligt trevliga här. Have a good one. Have a good one, jag försöker låta lite amerikan. Have a good one. Nu ska vi åka tunnelbana i New York för första gången. Första looken fotad. Moa är klar fotad och nu är vi på Target och köper lite energidryck och lite ananas och gottis. Och vi sa det, alltså den här färgen är ju otrolig, men nu när jag är här inne på Target så ser det ut som att jag är Target mascot. Du jobbar, men det är flera som kommer fram till dig. Men alltså, hur snygg är inte den här färgen? Och jag är lite avundsjuk på Moas färg. Men du får fota den. Jag ska fota den imorgon. Så fint. Nu har vi fotat. Lätt det att filma i New York, det är verkligen så mycket ljud hela tiden. Men jag skulle säga att nu har vi fotat mig också. Och så sjukt, vi har sett en kändis. Vi såg hon, nu kommer jag inte ihåg, hon heter Kate eller vad hon heter, som är Liam Paynes ex. Så hemskt med Liam Payne, men hon var så fin i alla fall. Lunch break på Leons Bagel. Nu ska vi äta bagels. Oh my god. Alltså det här var så sinnessjukt gott. Men det här ägget, ni ser ju. Men jag vet dock inte hur man ska äta den, den är jävligt svår. Det bara rinner smör också, kolla. Andra ombytet för dagen. Och förlåt, men banger-musik nere i tunnelbanan. The girl next door. Alltså, Egghead. De har alltså wine o'clock på det här hotellet klockan 5 to 7. We got it. And white for me as well, please. Alltså, kolla vad trevligt. Så nu ska vi ta med oss lite vin och lite ost till rummet medan vi ska fixa oss. Fan vad trevligt. What kind of wine is it? So, that's a very good question. Yeah. I don't want to just pour right away, but it is a Sauvignon Blanc, chilled. Nice. It is from Chile. It is very good. I know we have some cheese. It's very good with cheese, but also seafood. If you ladies ever have some sushi, this would be great with it. Nice. Alltså förlåt, men drömmen. Nu ska vi äta lite snacks, dricka lite vin och bara pilla på telefonen i några minuter innan vi ska fixa oss för middag.
nu. Alltså, livet är hårt som modell. Jag måste bara säga att det är faktiskt alltså så otroligt kul. Men man blir så trött i kroppen. Så att det är faktiskt imponerande de här modellerna som alltså det är fysiskt jobbigt. Man tror ju verkligen inte att det är jobbigt, men det är fan jobbigt. Men så jävla kul. Och vi alltså flera gånger varit så här, och igår kväll vi bara gud, det är helt sjukt att vi får vara med om det här. Ja, hörni. God morgon gänget, ny dag och ny fotografering. Idag har jag det rosa sättet. Och vi är alltså på den här gatan där de spelade in sig, alltså där Carrie bodde. Visst är det Carrie som bodde här? Alltså så att folk är liksom här och fotar, det är så ikoniskt att se det här i verkligheten. Men vi ska börja fota och filma på en gång. Så ni får hänga med lite. Yeah, yeah. Så här är alltså Cherry Bradshaws gata. Och kolla hur mycket folk det är som fotar. Förstår ni vad segt att bo här? Och ha så mycket folk som liksom fotar utanför en sport. Och det roliga är att vi har ju gått och fotat alltså bara längre ner på gatan. För att vi alltså, fotar ju bara mitt i gatan liksom. Så folk tror ju typ att där vi är Carrie Bradshaws port. Man bara nej. Så kommer de komma hem och trott att de har fotat vid Carrie Bradshaws porter, så är det helt fel. So have you on my mind. Dags för lunchbreak och då kör vi det lite on the go. Kolla, det blir bagels idag igen. Jag kör en liten laxbagel. Moa körde en tomat och gurka. Jättegod, men inte samma som igår. De här bagelsna var från ett ställe som heter Apollo Bagels. Och jag är ganska säker på att det här är det som finns i Köpenhamn också. De är jättegoda, men det är inte så här New York style bagels. Man vill ju ha såna, alltså som vi åt igår, som är liksom ihop och så har de splittat den i tur. De här var också lite mer, det smakade upp som att de är friterade. Så de var väldigt krispiga på utsidan, vilket var gott, men det smakar liksom inte lika mycket bagels. Det här smakar mer som en fralla typ. Men också skitgod, men om man jämför med den igår. Den igår 10 av 10, den här typ 7 av 10. Så Leons bagels är the place to go in New York. Okej, jag och Mo har gjort oss fina och nu har vi tagit oss till The Manor. Vi ska möta Timmy Tesmo. Jag har inte pratat om honom här i vloggen, men det är min killkompis från Sverige som bor här. Ah! Timmy! Oh my god, vilket nice ställe! Nej, men alltså, det här är min favorit! Gud, vad kan du se dig? 2 månader sedan. Och där har vi Empire. Nej men Timmy, alltså säg hej till vloggen! Alltså. Välkommen till Nämman! Fy fan vad trevligt, alltså nu ska Timmy ta hand om oss. Skål! Vidare från, vi var på takterrassen på The Manor. Det var Timmy som hade fixat. Alltså underbar människa. Vi hade så himla mysigt liten fördrink. Och nu är vi tjejer på middag på ett ställe som heter Bar Loom. Så. Och redo för massa Mediterranean food. Alltså så gott. Jag och Moa befinner oss i Chinatown och gör en blowout. Det ska bli så spännande att se hur det här blir. Det där var ju en mycket spännande upplevelse. Få se hur de här lockarna håller sig. Jag hoppas att de kommer hålla sig, men det känns som att alltså, de använder ju liksom inga produkter. Så att jag började liksom fråga om heat protection. Och då var hon så här, för hon började färna utan någonting. Och hon bara, yes after. Man vill ha innan de börjar färna. Och då hade hon i lite ändå. Och så skulle de liksom borsta och mitt hår var så torrt. Och liksom, i och med att man inte har några så här mjukare produkter. Så jag bara, do you have some conditioner? De bara, yes after. Man bara, vi behöver ju ha det nu för att mitt hår går ju av. För att det liksom, nu vet man inte använder sina egna bra shampoo, balsam och mjukgörande, alltså allt sånt där. Det känns som att mitt hår blev lite torrt. Men jävligt skönt bara att
få det liksom fixat och så. Så får vi se hur det här håller. Och kostnadsmässigt så landade det på, kostade mellan 13 till 35 dollar för liksom blowout med beroende på hur långt hår man har. Och i och med att jag har så långt så blev det 35 för mig. Och sen så dricksade jag 10 för att det är verkligen så här drickskultur här. Och så kostade det 3 dollar extra för att jag betalade med kort. Så 47 dollar laddade det här på. Hör och häpna, förlåt jag har verkligen inte uppdaterat för att det har varit full rulle. Vi gjorde ju blowout och sen var det bara direkt till hotellet, checka ut. Jag och Moa och tjejerna från Fitberry gick till Sweetgreens och köpte sallad och käkade lunch. Och sen var det stress för att jag och Moa har bokat en sista minuten appointment för att prova bröllopsklänningar i alltså självaste New York. Moa, hur taggad? Jag vet, och vi, alltså förlåt men vi har kollat efter, vi ville ju boka den här kända Kleinfeld men det var ju såklart liksom fullbokat. Så hittade vi bara den här random lilla och det är så fint där och vi är helt själva. Och nu ska vi få ett glas champagne, alltså förstår ni hur dröm det är? Herregud, ja. Det var allt jag ville få sagt. Det här är helt sjukt men förlåt men drömmen att prova bröllopsklänningar i New York. Skål! Alltså shit, det är så sjukt att vi är här. Oh my god hjärtat. Wow. Åh herregud. Oh my god, det här är ju det sjukaste badrummet. Alltså vilken jäkla dag. Jag fattar ingenting. Vi har provat bröllopsklänningar åt Moa och det var så sjukt. Alltså gud, hon är så fin. Jag får panik. Alltså jag längtar så mycket till hennes bröllop. Och nu har Jonas kommit och vi ska fira vår bröllopsdag i New York. Alltså, att vi ska bo här! Ah! Det här är så sjukt! Shit, vad sjukt! Är det här liksom... Är det här vårt liv? Hjärtat! Oh my god. Och det roligaste är att ni vet ju vid det här laget att jag och Jonas är... Alltså absolut mysigt att gå ut och käka, men vi älskar ju att bara alltså mysa en morgonrock och kolla på en mysig film. Och Jonas är ju skittrött från flyget. Så att jag sa det, jag bara, vill du typ bara köra room service? Alltså som ensam hemma, vi ska sitta med morgonrockarna där i den sängen och bara äta massa gottis och kolla på något mysigt och ha världens bästa kväll. Men nu man hade ju velat se ensam hemma. Ja, alltså så livet är så bra. Vi ses ikväll. Jonas säger att det här är den skönaste sängen han har legat i. Nu ska vi kolla på Home Alone. I'm calling from, you can see from room 735. I would like to order 4 room service for breakfast for tomorrow. 1 continental breakfast, 1 regular croissant. You can take 2 pound chocolate and 1 croissant. Some tea, green tea. And then 1 Central Park with French toast and cappuccino. Can we have the breakfast for 8:30? Yeah, perfect. Thank you so much. Okay, bye. Alltså, vi har beställt room service frukost. Det här är min dröm. Kolla på det här. Wow. Och mer frukt, croissanter. Och den här, alltså, helt sjukt. Den är helt varm. Mys och lite yoghurt. Helt sjukt att man bara, det här lilla kostade $140. Och så måste man ju dricka alltså 137 och så dricks jag upp till 145. Men nu lyxar vi, det i vår bröllopsdag. Hörrni, alltså det har hänt så mycket. Vi har ju bytt hotell. Vi bor i Soho nu, eller vi bor i Tribeca, typ bredvid Soho. Och vi har haft världens mysigaste dag. Nu håller vi på att byta om för middag. Det här är vår utsikt. Och vi kom precis från, man bara, vi är typ lite lulliga.
Vi har haft... vi skulle kolla på matchen, så vi skulle bara sätta oss på typ en bar i Soho. Och då kom Moa och Fred, och sen kom Timmy, som ni fick se här i vloggen, till mitt hästmo som jag gick i gymnasiet med och som jag kände liksom sen innan. Och en annan killkompis som jag gick i samma klass som, Filip, kom också förbi. Så jävla roligt, alltså det är så kul man bara att jag har massa killkompisar som bor här. Jag tänker ju typ att jag inte har killkompisar, men de finns i New York. Men det var så mysigt. Så att nu ska jag och Jonas gå ut och käka på ett tips från Timmy. Santianos. Som skulle vara italiensk, som skulle vara jättebra. Och sen tänkte vi nog möta upp Timmy igen för en drink med några av hans tjejkompisar. Får se om Moa och Fred joinar det också. Men jag tror att det är bäst att vi avslutar här helt enkelt. Jättetråkigt, för det känns som att det är så mycket kul som händer här. Och jag vill bara att ni ska få hänga med på allting. Så att ni inte fick hänga med på vårt barhäng. Vi satt verkligen på tydligen, vad var han sa? Att det var ett av New Yorks äldsta barer typ. Ja. Fanelli eller något sånt där. Och satt och tog några drinkar och bara pratade i kapp. Det var så mysigt att träffa både Timber, men honom känns ändå som att jag har träffat på. Medans Filip, alltså vi har inte träffat sedan 2017, så det är helt sjukt. Alltså det har hänt så mycket sen vi gick gymnasiet ihop. Vi gick i samma klass, så jävla kul. Men ja, så att vi ses nästa vecka hörni. Nu ska vi njuta av New York. Puss!